Hej och välkomna till Spelkult. Idag tänkte vi ta en titt på Star Wars Risk. Då är det säkert en hel del varningsflaggor som tänds igång här när det gäller risk. Men ingen fara. Det här spelet har mer gemensamt med Queen's Gambit än det har med risk. Häng med så får ni se. Star Wars Risk kommer i två varianter. En vanlig utgåva och en lite lyxigare, som ni ser här, Black Edition. Skillnaden mellan är egentligen mer visuellt. Det är samma regler, exakt identiska regler. Det är bara att den här Black Edition har skräddarsydd insert. Lite lyxigt. Samt att den har lite mer miniatyrer. Vill man pimpa ännu mer så passar storleken ypperligt för att kompletteras med miniatyrer från Micro Machines linje av Star Wars miniatyrer för just Darth Vader, Luke Skywalker och till exempel Han Solo för att representeras på brädet. Spelplanen vecklas ut så här som en TIE Fighter. Och det finns ett gäng hangarer som ska ut här också. Det finns ett skicke fram lite som ser lite bild. Skicke. Man populerar galaxen med en stick dödsstjärna. Stick en handfull TIE Fighters. Det följer även med miniatyrer för Stormtroopers som bara tokens i vanlig utgåva. Det följer även med. Så, det här är Star Wars Risk helt uppställt. Och det är helt klart setup-tiden som drar upp speltiden i det här spelet. Det är annars ett föredomligt snabbspelat spel. Spelet är för 2-4 spelare. Spelar bäst på 2 men funkar på fler eftersom man ändå delas in i 2 fraktioner. Och har man kul så kan man säkert spela hur många som helst på varje sida. Det är snabbspelat, spelar på runt 30 minuter. Och rebellernas mål är att skjuta ner dödsstjärnan. Det kan de dock inte göra förrän de har tagit ner skölden från månen Endor. Först då så kan de skjuta på dödsstjärnan. Under tiden så ska imperiet försöka hinna skjuta ner rebellsidans rep. Medan allt det här pågår så har man ett par sidouppdrag. Precis som i Queen's Gambit. Man har en duell mellan Luke Skywalker och Darth Vader. Och så finns det även möjlighet att skjuta ner Millennium Falcon eller The Executor. Alla dessa sidouppdrag ger ett gäng bonuskort om man klarar av dem, vilket i sin tur hjälper själva huvuduppdraget. Varje runda går till som så att spelaren från sin hand av 6 kort väljer 3 och väljer vilken ordning kommer spelas under den här rundas gång. Nedspelade i en draghög. När varje spelare har valt sina 3 kort så börjar rebellspelaren med att spela upp sitt översta kort. Och för varje spelat kort så får man välja en av actionen på kortet. Det kan vara allt från att flytta en specifik typ skepp. Då får man välja en sektor med de skeppen. Och flytta och kruta med dem. Ett steg. Eller att flyga ut från en hangar med skeppen till en yta. Något annat man kan göra är att försöka ta ner skölden och det är det här Battle of Endor. Då slår man 5 tärningar och så måste de ha 5 tärningar då vara högre än de kommande rutorna som den här miniatyren eller token representeras ska färdas på den här stigen fram till skölden. Då kan man ta en 2. En 3, en 4, en 5 och en 5 här till exempel. Så han har gått 5 steg. Det motståndarsidan kan göra då, det är att försöka blocka det här.
med sina kort, eller gör det svårare. Och då får Trans att sätta ut Stormtroopers som hinder, som ökar svårighetsgraden på de tärningar man måste slå fram till skölden är förstörd. Den här stigen man tröskar blir svårare och svårare. Ni ser att svårighetsgraden på rutorna går upp från 2 till 3, 4 och slutligen 5. Och har man sålunda en stormtrooper på de här rutorna så räknas det som 6 man behöver slå på tärningen. När man så fått ner skölden hamnar här så är dödshärnan utsatt. Det finns ingen sköld kvar på den och då räcker det med att ett valfri träpp eller en hel svärm för den delen. Men att ett träpp får in en träff på en sexa på dödsrännen så är spelet avslutat. Och det är väl inte allt för sällan som det är ett ganska nervkittlande sista skede i spelet. När man på slungar ett par slutgiltiga tärningar och hoppas på en sexa. Innan imperiet hinner skjuta ner de få skeppen man har kvar. Man kan också strida med Darth Vader med sådana här ljussabelkort. Om man får en sån symbol. Och får man någonsin ner Darth Vader på de här tre sista markerade livsrutorna så kan man spela ett sånt här konverterat Darth Vader-kort för att då automatiskt besegra Darth Vader och konvertera honom och då få ytterligare bonuskort när man besegrar honom. Motståndarsidan i sin tur kan spela ut samma typ av ljussvärdssymbol, lightsaber-symbol kan man kalla det för att fightas med Luke Skywalker, men de har också kejsarsymbol för att automatiskt panga skada på Luke Skywalker utan att behöva slå tärningar. Annars är allting i det här spelet tärningsbaserat. Det är väldigt hög slumpfaktor och det är väl lite det som kanske håller tillbaka för att bli ett seriöst strategispel. Men det är ett väldigt lättsamt och snabbspelat i och med att det tar verkligen inte mer än 30 minuter att spela det här partiet. Rebellernas skepp är ändliga. De man ser är de de har, medan imperiet kan spotta ut 4 nya åt gången från den här exekuten. Dessutom så har de en fully operational Death Star att agera med sådana kort. Och då kan man försöka skjuta sönder en av hangarskeppen här och spränga alla skepp som är i den, likt en luftballong. Har man sen skjutit sönder alla hangarer så får man chans att panga sönder alla skepp i en hel sektor. Några nackdelar med det här spelet är att det blir alldeles för mycket tärningsbläddrande för att kolla specialregler. Eftersom alla skepp har olika förmågor och alla besegrarna av sektorer, skepp och siduppdrag och sånt har olika bonusförmågor i antal kort man får dra. Och det finns ingen smidig enhetlig tabell för allting. Något som ändå borde ha stått presenterat på antingen kort eller på kartan i sig. Men i stora lag så tycker jag att det här är ett väldigt lättspelat, snabbspelat och lättsamt strategispel som täcker ett spektrum av 30 minuters strategispel som är så gott som obefintlig annars. Lägg det här till att det faktiskt är riktigt snyggt, även om vissa modeller är lite wonky som guldfärgad med en Falcon till exempel, och X-Wing som borde varit betydligt mindre och ha en stand. De tar upp lite för mycket plats. Men i övrigt ett riktigt actionfyllt, kort och lättsamt strategispel. Det kommer garanterat vara kvar på min spelhylla.